Hej och välkomna till ikväll. Ikväll som jag faktiskt, det är en kväll som jag har längtat efter. Jag har bjudit in en person som betyder väldigt, väldigt mycket för mig. Det var våren 2018 och jag hade haft, ja, det hade varit en riktigt fruktansvärd period innan med dödsfall runt omkring en och en allmänt fruktansvärt jobbig period för mig. Och så skulle jag börja repetera ett Dockhem 2 här på Stadsteatern och in kommer Marie Göransson. Och vi hade aldrig jobbat tillsammans, men vi kände varann och kände till varann, men inte så väl. Hon hade ju varit där borta på Dramaten. Och jag har ju sån enorm respekt för henne. Men in kommer denna människa. Helt plötsligt så hör jag mig själv skratta. Så tänkte jag, är det mitt skratt? Och jag kan säga att den våren så lyfte Marie Göransson mig upp ur det svarta. Och det är jag alltid otroligt tacksam över. Men framför allt är jag så tacksam över att jag får träffa en vän, en mentor och en fullständigt underbar kompis. Och som jag tycker, vår bästa skådespelare i det här landet. Marie Göransson, välkommen hit. Tack så mycket. Ja, det här går ju inte att leva upp till. Nej, jo, nu. Varsågod och börja leva upp. Jag får göra mitt avstamp ifrån något annat, tror jag. Nej, men först då, innan vi börjar den här hyllningen till dig. Jag hoppas att vi ska få många skratt och kanske en liten tår. För vi gråter ju också ganska mycket tillsammans, eller hur? Ja. Men också få lite råd och tips om vad detta yrke... Jag vill prata om yrket väldigt mycket. Men innan det så skulle jag vilja bara säga hej Sofia. Hej, äntligen. Äntligen. Hon var här i förra programmet i en liten telefon för hon hade corona. Så då satt jag och pratade med henne så där. Nu är du där. Live. Och jag är jätteglad att du är pigg och glad. Men sen är det ju fantastiskt för du fyller år idag. Ja. Och du har kommit hit på din födelsedag. Ja. Bara för Maries skull. För Maries skull. Ja. Hurra. Vi har sjungit för dig innan. Ja, så det kanske inte. Jag blev väldigt glad. Det kändes som att det var det största idag. Mm. Att vi sjöng? Ja. Det var så många. Ja. Ja. Fast på avstånd. Ja, men väldigt stort. Det är väldigt stort här. Nu, och Sofia, det är jätteunderbart om du också liksom frågar Marie. Jag tycker så här, nu har vi henne här. Jag skulle vilja så här, lite Marie, att vi börjar från början med dig. Hur kom du sig att du började med teater? Ja, det kom sig väl lite grann av att jag var som alla andra flickor. Jag spelade i skolan, skolteater, jag dansade. Och sen hade jag en rektor som också var vår klassföreståndare i svenska. Och så sa hon till oss, vi var nog en 12, att nu ska ni plocka fram en dikt. Och sen ska ni läsa den för klassen imorgon. Och jag valde då en dikt som lät så här. Jag hade min första psalmbok fått, en vit med silverspänne. Det är så tråkigt som man dör, men den hade jag valt. Och så satt jag hemma och läste den och då sa min mamma som inte hade någonting med teater att göra och som egentligen, hon sa, stampa inte vers så mycket du. Din mamma sa det. Mamma sa, du ska inte stampa. Jag hade min första psalmbok fått, så satt jag va. Men vit med silverspänna, så hade jag lite östgötska också. Så det var ju inte helvackert. Men då sa hon, stampa, vadå stampa när du ska läsa, bara läsa den så här. Jaha. Och sen pluggade jag på det där och så nästa dag så fick vi gå fram. Alla var ju totalt ointresserade av varann och ingen och blyga och tyckte det var ju tråkigt. Så var det min tur och något konstigt flög i mig så att när jag gick fram, jag kom ihåg att jag hade en rutig veckad kjol och någon vit blus, så gick jag väldigt långsamt fram med den här boken så här och tittade och de andra satt och plockade. Sen var jag alldeles tyst. Jag fick för mig att jag ska bara vara tyst till alla tittar upp. Så otroligt pretentiöst. Va? Men du, så jag gjorde det. Och då tittade alla de här jäntorna upp och då så började jag. Jag hade min, väldigt teatralt här. Jag hade min första psalmbok fått. Och då gapade ju alla de här. Och då kände jag, det här är något för mig.
det här ska jag göra. Och där tändes det någon liten låga så här att det är nog så man ska göra, man ska liksom vänta ut. Mm. Sen glömde jag bort det där och så spelade jag skolteater och sen kom jag på att nej, jag skulle inte bli skådespelare utan jag skulle bli sjuksköterska. Mm. För att jag blev väldigt rädd när jag upptäckte att jag egentligen ville bli skådespelerska. För jag tänkte, det kommer jag aldrig att klara av. Jag kan inte gå av tåget i Stockholm och komma från Linköping och prata lite så här. Bland stockholmare. Så jag kände att jag måste mota Olle Grind. Jag vill inte det här. Men det gick ju liksom inte riktigt. Man kan inte mota bort ett sånt jättestort intresse. Så jag åkte i alla fall upp till Stockholm och började på Kalle Flygares teaterskola. Hur gammal var du då? Då var jag 18. Och sen jobbade jag på kvällarna i garderoben på Folkan. Och så småningom blev det Dramaten. Och i garderoben på Folkan träffade jag Britt Ekland. Hon gick också hos Kalle Flygare. Så vi var ju två som stod i garderoben längst ner. Och man tog ju betalt. Och så fick man dela med de andra garderobiärerna. De var jättegamla tanter. Och vi fick ju väldigt mycket pengar för att vi lockade ju lite folk. Och sen kom bland annat... Du och Britt. Ja, ja. Så kom Carl Gerhard en kväll med ett stort följe. Och han gick längst ner till oss. Och så tog vi hans kläder. Och då sa jag, skulle herr Gerhard vilja ha sina kläder utlagda på en stol efter? Nej men kära barn, så vänligt. Ja, vi lägger dem där, så vi på pallen, så slipper herr Gerhard stå i kö. Förstår vilka slipade jäntor, va? Fitta, så skrivs. Nej men det här. Så tog han upp en femkrona och gav Britten en och jag fick en. Och där var det liksom, vi var lite sluga, va? Lite smarta. Skrivsmart. Så där var vi ett år och sen gick vi vidare till Axel Witsanski bägge två. Och spelade på den teaterskolan. Sa ni då att ni skulle söka tillsammans? Ja, då, men vi blev kompisar väldigt fort. Mm. Va? Och så tyckte jag att det här med operett var inte så lämpat för mig som inte kunde sjunga. Hon sjöng väl lite bättre. Så gick vi till Witsanski och där trivdes jag väldigt bra. Det var ju väldigt dramatiskt. Han var ju dansk och han passade mig perfekt. Och sen en dag när vi spelade upp våra scener, det var en liten, liten teatersalong. Så sitter det någon kar där, såg jag när jag spelade. Och så efteråt så gick vi ner och så Axel tände ljus och sa, ja, nu må ni hälsa på Jan Mansö som sitter här och tittar. Han har gått hos mig. Och jag tänkte, gud vilken stropp det där är. Ja. Så kom han fram. Men vad var Janne? Han hade precis slagit igenom i Stoppa världen. Mm. Så han hälsade ju då på oss och så sa han till mig, ja, ska du pröva till Dramaten? Kanske jag ska, vet jag inte. Så jag var lite sådär. Hur gammal var du då? Ja, 19. 19. Mm. Ja, jag tror du kommer in. Jaha, så ja. Det var vårt första möte då. Sen gick ju åren. I alla fall så prövade jag in och så sprack jag. Och sen så var det så att Bergman blev chef på Dramat 1963. Och då ville han inte ta in några nya elever. Men då passade jag på att föda barn. Så då kom Lolo till världen. Och jag var då gift med Lars Amble som redan gick på elevskolan. Och så när vi sen prövade jag året därpå och då fick jag höra genom Amble att alla de här tjejerna som gick i hans kull, jag ska inte nämna några namn, men de var inte snälla. För de hade sagt till Lasse, hörru, ska Marie pröva? Ja, hon kommer inte att komma in, förstå, för de tar inte in någon med barn. Oj, nähe. Så tjejerna? Wow. Eller så, ja. Och så kom jag i alla fall in och ja... På den vägen är det. Med ett litet barn på armen. Otroligt. Och jag höll... Bibi Andersson satt som tur var i juryn. Hon var ju väldigt ung, så hon var ju representant för de unga. Så att då på sluttampen så hade de plockat upp alla papper. Och då hade Bergman sagt, ja, det är väl klart att tjejen ska in. Men vad fan ska vi göra med barnet, hörni? Och han hade 9 ungar själv och Erland hade 8. Då sa Bibi till honom, ja, men du, om du är så jävla orolig för henne och hennes barn, då kan väl du vara barnvakt åt henne då, i så fall. Det tycker jag var bra. Det går lite sagt. Det berättade hon på kvällen när vi hade intagningsfest. Mm. Och så, ja, så var jag där. Hur gick det då när du hade barn och gick på Det gick mina bästa år i livet. Därför att jag, kan jag säga, därför att jag... fick en sån koncentration. Jag var en liten splittrad tjej. Kanske man inte tror, men jag var det. Jag var
lite ofokuserad, skrattade mycket, visste liksom inte riktigt vad jag ville med livet och med jobbet. Men i och med att jag fick barn så tidigt, jag var ju knappt 21-20, så fick jag ett fokus och visste att nu är det ingen lek längre på det sättet. Och fick väldigt mycket hjälp naturligtvis. Jag fick ju alla stipendier på skolan för alla trodde att jag skulle svälta ihjäl. Va? Mm. Och föräldrar, mamma var ju ung, hon var 47. Mina föräldrar, men alltså det var, jag fick ju all hjälp man kunde få. Vi var ju två om det. Mm. Men han jobbade också på teater. Nej, han var på skolan då. Han gick sista året när jag kom in. Mm. Så vi gick ju bägge då, en tre och en etta. Men sen så blev han ju anställd som skådespelare och då fick vi ju en lön att leva på. Vi hade ju studielån som tur var. Så att, men det gick ingen nöd på oss faktiskt. Vi hade det ganska bra. Mm. Men hur var det på den tiden med då gick man ju på scenskolan i huset och hade lärare som var skådespelare som jobbade på teatern. Precis. Bara då. Det var bara de och så var man med i pjäser. Nej, inte vi. Okay. Vi fick inte det utan vi fick göra en egen pjäs. Vi gjorde En midsommarnas dröm som andraårselever och den fick vi spela. Då kom styrelsen och tittade där, Bergman och Erland, i princip var det de två, som satt på varsin pall. Och så fick vi spela upp och då sa han, ja, om det där är ju skitbra, så han, det får ni ju spela på lilla scen, vet du. Fyra matinéer ska ni spela, 25 spänn skulle vi få. Första söndagen dör drottningen, då fick vi inte spela. Andra söndagen begravdes hon, fick vi inte spela. Men då la han till två, så vi fick fyra i alla fall. Och så fick vi då 100 spänn för det där. Och det var ju en fantastisk erfarenhet. Ja. Och sen så fick vi spela den på parkerna på sommaren ett tag. Så att det var vår... Men Britt Ekland gick inte med Nej, hon gick hos Visansky. Utan hon, förstår du, hon var ju så vansinnigt söt. Och hon fick plötsligt genom Carrie Lash, kommer ni ihåg honom? Lite för unga, han var ju modefotograf och... Han hade tagit bilder på henne så att hon gav sig iväg. Först spelade hon hos Povel Ramel, någon sån där nummerflicka. Vi prövade in samtidigt i Dramaten. Jag sprack och hon blev nummerflicka på knäpp. Upp. Och sen så blev hon, sen blev jag med barn och då fick hon ett kontrakt med, nej, hon träffade ju Peter Sellers när Lollo var nyfödd. Skulle gifta sig med honom. Ska jag dra den i så? Den är jättekort. Men då, vi behöver lite sånt där. Lite. Och säger till mig att du måste komma över, vi ska gifta oss, vi bor i Älvsta. Men ni känner ju knappt varandra. Nej, det är ett jättestort problem. Och du och, vad fan, vänta nu, var det Gregory Peck eller var det den andra? Ska bli, ja men visst. Nej, vad heter den andra stora? Gregory. Jag frågar mig. Nej, men det var någon av de här. Clark Gable. Nej, inte Clark Gable, utan det var skulle vara vittnen. Bond. Nej, Elvis Presley. Nej, men jag och den här Gregory, vi säger Gregory Peck, skulle vara vittnen. Och då fick jag ju ett nervsammanbrott och sa att jag har inga kläder. Jag har allting, jag har leopardpäls, jag har allt. Kom bara över. Men Lollo var ju liten och nyfödd och jag var så jävla mesig, så jag åkte inte. Nej. Och Janne säger en gång, tänk om vi hade haft en bild på dig och Gregory Peck här hemma. Och så var det inte Gregory Peck. Nej, det var någon annan. Det var inte Gregory Peck, utan Cary Grant var det. Cary Grant var det. Han var ju bästa kompis med Peter Sellers. Så det var vi två som skulle stå som vittne. Och det säger jag nej till. Så här var det på repetitionen. Ja. Det kommer såna här historier, inte undra på att man började skratta. Ja. Men i alla fall så stack hon och gifte med honom. Och det blev ingen bild. Nej, men sen åkte jag över till dem. Träffade du Gregory Peck? Nej, det gjorde jag inte, men jag träffade en väldig massa andra storheter. Ja. Vilka då? Namedroppa? Ja, namedroppa. Ja, alltså först gick vi på en show och tittade på Sammy Davis. Och då hade jag hennes, fick låna en leopard. Precis, jag såg ju inte klok ut, alltså en 19-årig. Och sen var ju... Nej, det kommer så småningom. Det har lite blockerat sig alla de där namnen. Men det var ju fantastiskt att få vara där alltså, i 10 dagar. Och bara susa runt. Det var ju ingen men som bodde var... ni då tillsammans? Så du bodde med Peter Sellers? Ja, vi bodde i ett hus utanför. De bodde i Älvsta utanför London. Och hans morsa var där samtidigt med mig.
Och hon drack något så kopiöst. Men då sa hon, så hade de en butler. Och då sa hon, Marie wants a drink. Jag vill ju inte ha någon sprit, jag drack ju ingenting. Hade du med dig Lollo? Nej, Lollo var hemma hos mamma och pappa. Så hon skulle ha dragit Martinus. Och då kom han in med två drag. Kärringen var jättefull. Och jag sa, jag vill inte. Men you want to take the drink, sa hon till mig. Så här, no, no, please. Alltså. Så att hon fick ju sötbrödsdagar i tre dagar när jag var där. För att hon fick dricka va, med mig. Ja, i alla fall. Där bodde jag med dem och han var inte klok, fast jättetrevlig. Peter Kjell? Ja. Nej. Han var rolig, men han var... Sen kom de till Stockholm han var... efter någon månad. Han var då... arg, eller vad då? Ja, han var lite... Nej, men han var en galning. Han var en provocerande människa. Han spelade ut folk. Men sen kom de till Stockholm när jag hade kommit in på elevskolan. Och då besöker vi hennes föräldrar där på Sturegatan, Amble och jag och Lollo. Och då säger han, vi sitter på honom, så sa jag till honom, vad gör du på onsdag? Varje onsdag fick vi bjuda in en skådespelare på elevskolan. Jaha. Ah, onsdag, kan du komma till oss på teatern, till elevskolan? Ja, ja, ja. Och då så frågar han, är Ingmar Bergman i huset? Yes, of course. Ja, här, då kommer jag inte sånt. Wow. När han var livrädd, och du trodde att du kunde locka? Det var den enda människa i hela världen som han var livrädd för. Va? Varför det? För att han beundrade honom så mycket. Ja. Så han sa, nej det går inte. Så att övertala honom och Amble försökte. Men du kommer inte att se honom. Men vi kunde inte han säga kunde att Ingmar kommer inte vara där. Han var ju livrädd bara att han var chef i huset. Ja. Tänk dig själv att Peter Sellers, så hade han ju kommit ner direkt och sagt, du jävla kul, nice to meet you, hade han sagt. Så att han kom inte, det var jättesynd. Men det hade ju varit en kanongrej för oss. Ja. Elever och sitta och prata med honom. Peter Sellers. Så att det Rosa Panten. Vad sa du? Det är Rosa Panten. Ja, den hade precis haft premiär. Men alltså, det är ju Kato och hela den. Allt, hela den historien är inte klok. Nej. Men det är detta om detta. Ja, det bidde... vi skulle bara säga prata yrket nu. Ja, det här är faktiskt väldigt roligt. Vi kan ju spinna vidare på detta. Nu är det, Cary Grant var det. Cary Grant Cary och jag Grant. Skulle stå så här. Ja. Men det blev ingen bild. Ja, det är så jävla dåligt. Men fick du aldrig om han var bästa kompis? Nej, jag träffade Peter Sellers ett par gånger. Nej. Du har väl ändå bild på dig och Britt? Massor. Men det måste ju vara betyda. Ja, nej, men Cary Grant. Kan ju tänka. Ja, det är klart att hon har bild på sig och Britt. Ja, men ni är ju fortfarande väldigt nära vänner. Ja. Vi har ju träffats tillsammans på Dalarö. Det är väldigt roligt. Mm. Men i alla fall Marie. Då lämnar vi privatlivet. Ja, nu lämnar vi det. Ja. Och så hoppar vi vidare till... du jobbade sen på Dramaten. Du har ju liksom varit Dramatens drottning nu. Det är därför jag var också så... jag var ju så extremt också lite, precis som du säger så här, nu med Peter Sellers och Bergman, då var jag lite när vi skulle jobba tillsammans lite, men jag är så ser upp och var lite rädd och, men samtidigt så var det liksom, så ser man ju, det här är ju den fantastiska människa du är liksom. Så att men bilden som blir så där när jag har lärt känna dig, så är bilden av att den här som är så upplyft och hur man ska uttrycka det. Men har just också med Dramatenmanten, har det varit något ok för dig, känner du ibland? För du är ju liksom den här tjejen från Östergötland som är... Det har aldrig varit något ok. Jag har aldrig känt att det är du som säger det och någon säger så någon gång. Men för mig är det inte så. Jag är ju fortfarande den där tjejen som gick på tåget och skulle kliva av. Jo, det är intressant. Ni hade ju kritiker här. Det programmet ska jag titta på. Jag hade ju lite dialekt. Och försökte pressa bort det där lilla. För att jag tänkte, nu ska jag möta de fina flickorna i Stockholm och människorna. Så jag pressade väldigt hårt. Så de första 20 åren så var det någonting med mig som var lite... Inte så lite heller. Sen lossnade det där så småningom och sen råkade jag vid ett tillfälle träffa Lars Ring, kritiken på Svenska Dagbladet. Vi stod i en sån här presentkö till någon som fyllde år. Och så sa han till mig, du och jag är ju från Linköping bägge två. Är du från Linköping? Ja, jag är ju 10 år yngre än du, sa han. Men min syra gick i din klass. Jaha. Så var det alldeles tyst. Så vände jag mig om och sa, du, har du någon gång hört att jag... pratar östgötska.
Och då tittade han på mig länge så sa han, ja, när du är som bäst. Wow. Det är väldigt intressant. Det är när man släpper fint. Alla. Ja. Då kommer det tillbaka. Liksom. Då kommer det tillbaka. Så det ligger ju en hem, det är ju en hemsko i början det här. Att man har ett hinder, man ställer upp ett hinder för sig själv. Och det gjorde ju jag. Det var men väl tvingades, innan, men fick du jobba bort det när du kom? Nej, det gjorde jag ju aldrig därför det var så lite. Du vet, jag lärde mig att prata så här väldigt fint, fort. Mm. Men det var ju inte jag, va? Utan det var ju någon annan. Och då blev det ju lite spänt så där. Så att jag blev ju ännu mer fin än de andra var. Men när det släppte efter 20 år så kände jag att det släppte. Mm. Men apropå det här med att du kände dig att du är ju den där tjejen fortfarande som är liksom tog tåget. Så tänker jag, har du... För att, om jag tänker på mig själv, så de första åren så har jag varit så himla tryckt ihop sig själv lite som skådespelare och försöker passa in och känna av vad det är man ska ha. Och jag upplever dig så himla befriande. Ja, som en så otroligt befriande liksom tornado på scen som bara är så här, nu skiter vi allt och så kör vi. Det har jag inte alltid varit. Nej, jag tänker så här, har du... Du har inte sett mig. Ni var knappt födda då, va? Eller ni var väldigt små. Jo, men alltså när jag talar om de första 20 åren när jag spelade, då var ju ni små barn. Va? Men så att det som sen hände, då började ni med teater. Va? Så att den långa startsträckan där, den minns jag oerhört tydligt. Alltså. Och den skäms jag inte över, men jag kan bli väldigt ledsen ibland när jag tänker på hur jag hämmade mig själv för att jag inte kände mig riktigt som jag dög helt enkelt. Va? Utan det här som kanske väldigt många går igenom, men att man borde nog ha varit född i Stockholm, kanske i en annan familj, man borde ha haft andra utförskåp. Mm. Idag tänker jag inte så. Va? Idag tänker jag att det var kanske bra att det var så. Men hur har du kommit till det läget när det, för du är ju också som person så är du och du säger vad du tycker, du säger, du står för saker och ting och verkar ju inte ha någon rädsla för att uttrycka dig liksom. Förstår du vad jag menar, att det är en sån det är ju det som man också tycker är så befriande. Hur du vågar på något sätt som privatperson också, inte bara som skådespelare. Ja. Har det alltid varit så? Ja, lite så har det väl varit. Det har, fanns ju väl, jag har ju den förmånen att fortfarande umgås med några gamla klasskamrater som träffas regelbundet. Och jag har ju trott att... Jag har ju en föreställning om mig själv, det har man ju. Och när vi sågs efter ett litet uppehåll så sa jag vid något tillfälle att jag var ju alltid så svart och polotröja och det här korta håret och liksom dyster och satt. Då tittar de, vad du? Du hade väl aldrig någon svart polotröja? Du hade ju alltid rosa tröja och du skrattade så på bord och vevade marma. Och jag blev så, jag sa, det är ju inte sant. Nej, den där flickan som du pratar om, det var inuti dig. Ja, det är så intressant. Du har aldrig varit sån. Du var den gladaste av alla. Och gapas, jo, du var ju ordförande i elevrådet och du höll på. Mm. Jo, det var jag i och för sig. Så ja, men nog var jag väl väldigt... Du var aldrig svart som vi såg. Det var den jag egentligen ville vara, tror jag. Mm. Den här djupa människan med den här svarta luggen och svarta polotröja. Jag var aldrig det, men... Det var ju bra för att jag fick ju klart för mig att det sitter inte fyra tjejer och ljuger. Va? Utan så var det. Vilket också är det som är din storhet idag. Att man känner att det finns både djup och lätt. Ja. Och det liksom är ju så himla... Det jag menar, den här känslan av bara... Ah! Och det är så skönt att det finns skådespelare. Vi pratade ju lite om det förut, just att liksom många i din generation försvinner ju. Jag kan ju liksom, som jag älskar Elena, det betyder så mycket att ha liksom, jämnåriga, men också ha dem som att se upp till och prata om teater och få råd och ha mentor och liksom bolla med för att inte bli så ensam. Ja. För att inte stänga in sig och trycka ihop sig. Och jag tänker så här för unga skådespelare också, att man så här, vad fasiken, livet är kort.
Ja. Men det fan, alltså, när jag kom till Dramaten, då gick jag ju fortfarande på scenskolan och gjorde praktik där. Mm. Och den första pjäsen jag spelade, eller då repeterade jag bara, så var bland annat Siv Rud med. Och jag kommer aldrig glömma, då, efter en repetition så tänkte jag, nu ska jag hem till min kille och vi har köpt maten. Nu skulle vi... Och då står Siv Rud och Birgitta Wahlberg utanför sceningången. Och där är hon, säger hon. Kom nu gumman, nu ska vi fika. Ja. Och jag tänkte så här, vi vill inte fika, jag ska hem och laga mat. Jag vill sitta med mig hemma med min kille. Men det var en av de liksom största upplevelserna just då och för mig som jag har tänkt på väldigt mycket, det är att de gick ut och fika med mig. De hade varit och tittat på en repetition och Siv var ju liksom med och i föreställning. Och så sitter de och ger mig råd. De stöttar. Mm. De är, alltså, men det var en sån där eget initiativ. Som är, och nu tänker jag så här, tänk om jag skulle ställa utanför sceningången här och säga, hörru du, kom med mig och fika för nu ska jag ge dig lite råd. Det är liksom... Det gör man inte. Det gör man inte. Tyvärr. Jag tycker vad beror det på? Och förstår du vad jag menar? Ja. Det var en sån, det gav mig så otroligt mycket. Likväl som när jag då kommer in och är liksom över 50, 55 eller vad jag var när jag började skulle repetera ett Dockhem 2 kommer in och har dig där, så är det fortfarande att man kan lära och ge, och fast vi är kompisar och sådär, så finns det liksom det här att vad är, jag menar inte bara att man ska beundra utan också få råd och det tycker jag är en så sorglig bit också för den unga generationen skådespelare, att vi inte har det här längre med alltså, mentorskap. Ja, de tog sig då, både Siv Rud och även Margareta Krook och Ulla Sjöblom framförallt som vi hade som lärare. Hon tog sig den frihet. Hon ringde upp mig när jag hade spelade Ofelia i Hamlet. Och Ulla vi hade jätterespekt för Ulla, va? Och så ringde hon och sa, hej, Ulla Katarina, hon kallas från Mariatorget. Ja, hej. Nu har jag varit och tittat på Hamlet. Ja, sa jag. Och så sa hon, alltså nu är det ju så här, vet du, att man kan inte leva på sin utstrålning hur länge som helst. Så jag var... Nej, alltså du vet att jag har suttit nu och hört dig och du dippar ju alla slutord, du vet. Va? Så vad då? Du dippar alla slutord. Det är det. Dippar så här. Solen skiner i Stockholm och gör våra vackert. Så. Ha. Och då tänkte jag, jävla kärring, ska man börja jobba nu när man äntligen har börjat jobba på riktigt? Så, det där måste du göra någonting åt, förstår du, fort. För det går inte, därför att publiken hör inte dina slutord. Och nu gör vi så här att du jobbar igenom texten och sen så återkommer jag vid tillfälle jag hör. Var hon kopplad till produktionen? Nej, inte alls. Hon var skådespelerska på teatern och hon hade haft mig som elev. Och hon tyckte bara att där går jag och tittar på Marie. Vi var väldigt goda vänner. Och hon peppade mig väldigt mycket. Va? Och sen går hon och tittar och så tittar hon så här och tänker, vad gör hon där uppe nu? Hon säger halva meningen, sista meningen, rakt ner bara. Var lite överdrivet, men i alla fall. Mm. Och jag blev naturligtvis jätteledsen, men började då att titta på det här. Mm. På replikerna i Hamlet. Började kolla lite, lyssna på mig själv. Mm. Och sen gjorde jag lite på radio, kommer jag ihåg. Jag läste några dikter på radio. Det hände mycket under ett år. Plötsligt en dag ringer det och sa, Ulla Sjöblom, nu dippar du inte längre, det är bra, hej då! Och då, jag hade verkligen tagit tag i det, va? För att... Jag förstod alltså att det där ringer inte hon upp och säger. Nej. Om hon inte hade gillat mig eller om hon inte tyckte att det var... Och det där hade vi ju, Siv gjorde ju sånt. Mm. Margareta Krook gjorde det, fast lite försiktigare kanske. Mm. Men vi gör ju inte det idag. För att man vågar. Jo, man kan våga om man är i samma produktion och någon frågar en. Mm. Jag har varit med om det att någon har sagt, kan du inte hjälpa mig med den här... monologen som jag har. Mm. För jag tycker att då gör jag det gärna, men jag går inte fram och säger någonting. Och det gör jag inte. Det är ju så fint, för jag tänker också att när jag stod i sminket med Lars Lind och pratade om just sån här kunskap som ni besitter, textkunskap eller vad är skillnaden på fars och komedi? Hur spelar man det? Det är ju ingenting som man bara egentligen alltså har ett block på scenskolan och sen vet man exakt hur man ska göra, utan det är ju verkligen livserfarenhet. Mm. Det är ju saker som man inte kan ta på, som handlar om
när man står där och hur hanterar man det och gör, som jag känner så här, hallå, vi måste få det. Vi måste prata om det. Så att, för det är ju där vi växer som skådespelare, tycker jag. Mer än att man bara får en, oj vilken bra roll, och så står man själv. Det är ju det här. Mm. Det är ju det här som lyfter varandra, som känner att varför man älskar teater och skådespelare. Ja, och så här är det då. Ja. Väldigt passande här nu, så är det så att jag har bjudit in två personer till. Som man kan säga, ja, John Alexander och Matilda, jag vet inte riktigt om man kan säga åh, den unga, så jätteunga är ni inte. Men det är två skådespelare här på teatern. Matilda Ragnerstam är fast anställd. En av de yngsta i alla fall på teatern här. John Alexander Eriksson ska börja jobba på Stadsteatern och har jobbat väldigt mycket med musikteater, dansare från början. Ni ska få berätta lite hur ni känner nu, med den tiden vi lever i nu, och sen också få liksom prata med Marie. Och Matilda, vi spelade i ett dockhem 2 tillsammans, och Matilda känner ju Marie väldigt väl. Då är det så att Sofia, du måste ju gå hem och fira din födelsedag. Det är tanken. Eller hur? Mm. Men alltså, tusen tack. Ja, tusen tack själv. Ja. Man vill verkligen plocka med henne hem. Ja, men man vill kramas lite också, kramas, men det får man inte göra. Men grattis igen. Tack. Och nu ska det nämligen bli så att Matilda och John Alexander, tänkte jag, de ska sitta här. Mm. Och Marie kan ta min stol. Ja. För du är ju någon slags form av, ja, en slags mentor den här kvällen. Och, och jag kommer sätta mig där för att ändå vara med på något vis. Fast då corona-avståndsmässigt. Trevligt. Hej, tack Sofia. Snälla. Tack snälla. Ja, då tar jag undan det. Mm, verkligen. Välkomna. Tack så mycket. Och, jag ska liksom, jag kan inte introducera er så där, men vi hade en underbar tid med ett dockhem 2 med Matilda som spelade min dotter, och Marie spelade flickan som har blivit barndam. Som har vuxit ihop med det här barnet. Men vi hade en underbar tid tillsammans. Och du är född i teaterfamilj. Mm. Och har gått scenskolan. Du får berätta lite hur din resa. Ja, men jag skulle väl absolut heller inte bli skådespelare. Men det, för det har också med så här, man har ju olika rädslor, men det var så här, rädsla för att misslyckas, alltså fullkomligt, tror jag. Så då väljer man att styra om helt, men så tänkte jag när jag var 25 att ja, men jag gör det nu, bara så att jag inte ångrar mig sen, jag måste testa i alla fall. Och så kom jag in då på scenskolan i Göteborg. Men det var ju också en av anledningarna, just för att man har vuxit upp i en teaterfamilj. Och mina föräldrar var och är ju väldigt bra. Mm. Så det var också en rädsla. Att inte komma och vara liksom anonym på något sätt. Men det ligger ju såklart oftast mer hos en själv än hos andra. Men så det tog lång tid för mig att hitta din egen resa. Ja, verkligen. Alltså, jag var väldigt rädd. Alltså, fortfarande, men rädd. Alltså, och vi snackade lite om det innan. Det här med att man det här våga slänga sig ut och vara dålig. Prova. Att man vill liksom vara färdig innan man visar det för någon. Och så det funkar ju inte så om man ska jobba. Men ja, den jobbar man väl fortfarande med. Men ja, verkligen. Ja. Men berätta om dig då lite, John Alexander. Jag blev glad innan när du sa att jag var dansare i grunden. Jag har aldrig sett mig som det. Eller det var du som sa det till mig. Jag gick på Balettakademin. Ja, men jag gick på Balettakademin. Ja, men då blir man väl dansare? Ja, det finns två linjer där. En är danslinjen och sen en musikallinje. Och jag gick musikallinjen. Ja, och ja, då ber jag om ursäkt. Nej, men det är ingen fara. Ja. Men min ingång i det här har också varit lite så rädsla där när jag var liten. Liksom jag sjöng ju för mig själv ganska mycket. Jag stängde dörren och satte på dammsugan och högsta volymen på musiken. Så sjöng jag mycket till Tom Körberg och Pavarotti ibland. Andra popband också, liksom allt möjligt.
Men mina föräldrar har ju, jag antar att de tjuvlyssnade på mig eller hörde mig sjunga, för att det är de som fick mig att söka liksom estetisk musiklinjen. Jag är uppvuxen i Jönköping. Så att för mig har det hela tiden varit andra som har puttat mig, för att jag har varit för rädd för att söka mig själv in i den här branschen. Och det är inte så rolig egenskap, tycker jag. Jag har alltid velat ha ett liksom en mål och veta vad jag vill. Men... Du, alla är rädda. Ja. Jo, alla är rädda för någonting. Så är det ju. Mm. Och jag är glad att andra har sett det jag inte såg. Och det är så jag hamnade här. Jag gick Bjärnums musik- och teaterskola, för min sångpedagog sa att jag skulle söka den. Och då gjorde jag det och så lyckades jag komma in, och sen där fick man ju reda på de olika skolorna som fanns. Artisten i Göteborg bland annat, och Balettakademin och scenskola fanns ju också. Men så sökte jag Balettakademin och Artisten. Jag sprack i sista proven på Artisten, men sen kom jag in på Balettakademin då. Så där det börjar helt enkelt. Ja. Men mentalteater, det har du inte gjort så mycket? Inte jättemycket, nej. Det har alltid, under skolan, när jag gick på skolan, så var man alltid rädd som musikalartist, eller jag ska inte klumpa på alla kanske, men jag upplevde att det fanns en fördom om att musikalartister inte kan spela teater. Och det fastnade även i mig, så jag var ju lite livrädd för det där, för teater. Men sen så, men intresset var så starkt så att jag övervann det på något sätt. Jag sökte mig ändå till det. Att jag ville göra mer talteater. Och sen så kom jag in på Stadsteatern här mitt 2011, tror jag det var. Och fick chans att göra lite talteater. Och en ny värld öppnades för mig, kan jag säga. När ni har hört, när vi har pratat om Britt Ekland och Cary Grant, nu var vi en vård, klart grej. Nej, men det här när vi pratade om mentorer och vad tänker ni? Jag tycker det är intressant att höra från ditt perspektiv, att du själv känner att idag så, att du inte automatiskt har det i dig heller, utan det, då måste jag be om hjälp såklart. Och den rädslan är så stor ofta hos yngre att våga, men för man vill ju bara prata, man vet ju att ni vet vad ni pratar om, naturligtvis. För det tycker jag är så, det saknar jag verkligen. Alltså, jag tänker på sångare har ju alltid någon som de går till och sjunger upp, hur stora sångare de än blir i världen. Och skådespelare, vi borde också ha det där att man har en mentor som man kan gå till även om man är 75 år. Eller, ja, right. Som man vill checka upp saker med. Vi har ju inte den traditionen riktigt, i varje fall inte i Sverige. Men det är ju inte för sent. Nej, att skaffa precis. Det. Va? Att man vill inte, som äldre vill man ju inte tränga sig på och såra någon. Vi har inget riktigt bra språk för det. Nej. Då ska man vara som Ulla Sjövel. Man har undervisat på skolan, man har haft de här eleverna, då, två, tre flickor som man gillar. Och så plötsligt så följer man upp dem och så går man och tittar och så säger man nej. Henne måste jag ringa till och säga det. Där går inte an. Nu kommer hon in och lever på någon utstrålning. Det funkar inte. Jag skulle aldrig våga ringa upp och göra det samtalet. Alltså, nu har ju det är ju rädsla från båda håll på något vis. Att det är... För jag känner så att det här borde också vara något lite organiserat på något vis. Jag menar, utbildningen tar ju inte slut. Nej. Alltså jag lär mig ju hela tiden. Ja. Alltså det var ju som när jag gjorde ett dockhem med er. Jag bara, ja, äntligen! Det här har inte jag fått göra sen jag gick ut scenskolan, som är det som... att prata utan mic, vara på en stor scen, ha en text som är liksom lite mer, den är textbaserad psykologi, det är inte massa annat krimskrams, inget ont om andra projekt, men det absolut enklaste på något sätt. Men det är där som Marie säger så att som Ulla Sjöblom sa, du dippar i slutorden och sådär, som är sånt man får inpräntat, men som är så lätt också att inte
hålla vid liv. Liksom, att det är så lätt, till och med liksom, jag filmade idag och fick en blockering på ett ord. Och jag tappade direkt så här självförtroende. Mm. Att det, och så tänker man, herregud, du som har jobbat så länge, ska inte du... Och man får lite så här, man ska vara lite... Mm. Man ställer också krav på sig. Mm. Att man ska vara så duktig på något vis. Så att det släpper en aldrig. Med det här yrket så är det ju liksom... Att man skulle våga prata mer om sina rädslor. Mm. Jag gjorde ett extra knäck med Margareta Krok. Och då märkte jag att Margareta, innan vi skulle in, stod och darrade så här. Mm. Och jag tänkte, men herregud, är hon... Jag vågade inte ens fråga, är hon nervös? Då kommer jag ju bli 10 gånger mer nervösare. För att hon, som jag hade tänkt att jag bara ska hänga på... Mm. Men det, och då pratade vi mycket om det också. Och hon sa att, nej, men jag blir jättenervös. Och det skulle vara liksom fint att vi vågar dela med oss mer än vad vi faktiskt gör. Men det skulle ju vara ganska lätt att ordna. Du som har initiativrik och teatrarna, Stadsteatern, Dramaten. Det borde ju ligga i teaterns eget intresse att göra workshops. Alltså att man har... Jag var på en sån på elevskolan här i Stockholm, var med några dagar, och det var väldigt intressant. De hade fått scener och så skulle jag spela med eleverna varsin scen. Det var jäkligt intressant alltså att se, och de var ju livrädda och jag var också rädd, för jag har aldrig undervisat. Va? Så att, men det skulle man ju kunna ordna mycket mer av. Mm. Och det finns ju, varje skådespelare har sina knep. Jag tycker till exempel att det är väldigt viktigt att, som Siv Ruud undervisade oss i, nämligen att man tog ut satsdelar. Va? Det är ett uttråkigt sätt, men det hjälper en väldigt mycket på vägen. Och idag vet jag inte om man vet vad en satsdel är. Jag skulle precis fråga, vad innebär det? Jo, solen skiner vackert. Va? Det är en enkel mening. Mm. Och då säger man, vad är det som sker? Det är något som skiner. Vad är det som skiner? Solen. Hur skiner solen? Vackert. Det är en enkel mening, men den kan man bygga upp nästan en hel... Nu talar jag inte om rolltolkning, va? Det kan man inte lägga sig i. Man får bestämma vad är det man ska tynga. Men vad är det man ska förmedla för text? Va? Sen hur du gör det med din roll, det ska man aldrig lägga sig i. Det får vara en. Men man måste säga, solen skiner vackert. Släpp inte vackert, va? För då är det ointressant med solen skiner. Och det är det som... skådespelare syndar väldigt mycket med, det är att man säger Peter älskar Stockholm. Va? Ja, just det. Säger hela publiken. Vad är det han älskar? Ja, Stockholm. Stockholm hörs inte, va? Nej, alltså det är väldigt vanligt, och sådana enkla workshops skulle man kunna ha. Va? Där man inte går in på rolltolkningar, för det är farligt, va? Att man börjar tala om att du tolkar. Och det är en jäkla skillnad, Marie, faktiskt. För att en teknik med skådespeleri, det är en sak. Och en rolltolkning, det använder man sin teknik för att göra. Men att man lär sig också separera... Nej, men nu... Det är ingen kritik, Helena, om du går på mig för min rolltolkning, utan att det är tekniken man kan slipa på, till exempel. Mm. Och där är vi också, och där har det blivit väldigt diffust. Mm. När jag gick ut scenskolan så var det ändå liksom, det var så mycket med liksom teaterarbetet, och nu är det så mycket film man vill som ung skådespelare. Liksom, det är agenter och man ska profilma och man ska helst teater åka till USA. Teater försvinner bort. Va? Man vill bli känd. Ja, det ordet fanns inte när jag gick. Det kom sen strax efter, kom ordet kändis. Men just det här att teatern är basen, va? För vilken form man än sysslar med. Sen kan man, är det grädden på moset till andra. Men det är just scengolvet som är basen för varje skådespelare, tycker jag. Men de har ju bytt plats på varandra. Ja. För jag tänker på det om jag träffar någon ny människa och frågar, vad jobbar du med? Ja, skådespelare. Ja, man sätter något. Nej, jag jobbar på teater. Ja, men vill du hålla på? När tänker du, vill du inte hålla på med film? Alltså, för det, teater betyder inte liksom status. Om det är någonting värt, så är det film idag väldigt mycket. För dem, men för publiken är ju teatern otroligt viktig. Va? Den publik vi har på teatrarna, de älskar ju att gå på teater. Det är ju det de saknar nu. Men det är ju live. Det är ju två helt skilda
former. Ja. Det är ju det som är så läckert. Hur känner ni, känner ni en väldigt press på er att vara på ett visst sätt? Att man känner att personligheten är den viktiga liksom, i, än att det är att man gör en rolltolkning. Varför jag frågar den frågan är för att jag kände en tendens under de här åren sen jag gick ut att det är mycket jobbigare för er med att det är så väldigt mycket liksom personligheten som ska fram och att det är en att det går ihop med yrket på något vis. Mm. Hur upplever du det? Jo, alltså lite upp och ner. Jag försöker ju alltid, alltså när jag har sökt lite så här, gjort provfilmningar och sånt, och då har jag ofta upplevt att jag är där för att jag dels ska representera någonting som jag kanske inte är som person. Man tror att jag besitter vissa egenskaper eller pratar på ett visst sätt eller för mig på ett visst sätt som de vill ha i en film eller en roll. Och så när man kommer dit så är man inte det. Och då det kan jag uppleva att det blir liksom lite press att jag känner då att jag inte... Jag vet inte hur jag ska vara helt enkelt i den situationen. Men annars på scen har jag ofta upplevt när jag jobbar på scen att jag får använda mig av min kreativitet, alltså det jag är, och smycka det liksom. Men det är mer när man rör sig mot film och så är det ofta mer vilken typ jag är än på scen, upplever jag. Är ni snälla mot varandra? Sådär. Jag menar, finns det en värme i konkurrensen med varandra eller känns det väldigt hårt och tufft? Jag tycker väl inte, jag personligen upplever inte att jag har varit inne i den världen film. Eller, jag kom ju direkt hit från scenskolan och har jobbat väldigt mycket. Ja, men det kan man ju vara på en teater med, kan det kännas. Ja, jag tycker bara det, jag tycker det är schysst attityd, verkligen. Jag har hört många som pratar om det, att det jag har inte upplevt det. Nej. Men det har väl också att göra med vad man, jag vet inte vad man sätter sig själv också ifrån. Alltså jag ser till att söka mig hela tiden till när blir jag stressad? Vilka människor stressar mig? Eller då är bara bort. Alltså det är liksom, jag måste välja ut goda energier, möta mina rädslor. Men jag tror jag blir ganska bra på att jag måste må bra för att kunna bli bra. Alltså annars är det kört liksom. Det... Ganska tidigt i varje ny produktion med människor. För det förändras hela tiden. Varje projekt är en helt ny konstellation. Men det följer med en livet ut, tror jag. Jag kan fortfarande bli oerhört låg och nervös med vissa människor. Alltså det jag känner mig väldigt osäker och kan tappa liksom nästan all kunskap och bli alldeles lealös inuti mig. Ja. Mm. Och försöker hålla någon sorts mask. Men då gör jag som du, då drar jag mig undan. För att det är aldrig fruktbart, va, om man blir rädd. Rädsla är ju det farligaste som finns. Om någon skrämmer en regissör eller någon medspelare eller någon, då ska man nog försöka bearbeta det på något sätt så att man inte fortsätter. Va? För det är aldrig fruktbart att vara rädd. Men det var så, bara som ett exempel när vi gjorde ett dockhem, för att då var jag ju såklart jättenervös att komma in till er och så Filip Sandén också på det. Och så kommer jag ihåg, för ni har ju ett läge i er energi och så känner ni varandra. Så det var så, och där står jag och är liksom ändå väldigt så här, ska jag ta det lugnt, jag ska... Så här, men jag var ju bara så själv in i mitt liksom, och försökte, men jag jobbar hela tiden för att kunna slappna av på något sätt. Och så har det någon gång när det var någon lång monolog här vad jag har där jag ska stå och prata, och ni håller på att bli galna på mig, bara, Matilda, du måste, du vet, du stod där och Filip från andra änden och jag stod i mitten så här. Ja, det har jag kommit ihåg. Men jag tyckte det var så jävla skönt, för jag hade ju sett, jag vet ju att ni vill mig väl. Det är ju nummer ett. Och jag höll på med någonting liksom, jag visste vad jag intellektuellt undersökte, men jag kunde inte komma dit och jag kunde inte kommunicera det med er heller, och ni undrar liksom, hallå, säg något! Säg något! Vad tänker du? Vad gör du? Vad fan, stackars vad
jag menar. Marie, men jag var inte inne på scenen. Jag var inte med där, tack och lov. Det som var så himla skönt, det var att det slutade med att jag bara stod så här och log. Jag bara, fan vad skönt det här är ändå. Vad härligt att jag står här och ni skriker på mig. Jag bara, fan vad lyckligt lottad jag är. Och sen skulle jag gå upp och smink. Och då stod alla tekniker så här utanför. Ja. Vid bak och sitt på här. Är du okej? Okay? Jag bara, ja, jag mår bra. Och så gick jag upp och så kände väl ni så här, gud vad vi hårda mot henne nu. Och så kommer Filip upp, han bara, hej. Hur, jag tänker bara på det, Matilda, vi är ju väldigt så, säger vad vi tycker och så, men du har ju naturligtvis plats att säga själv också hur du känner och... Det är som att han har lärt sig. Liksom. Och var så jäkla gulligt. Och då bara sprack jag. För då, för första gången. Jag bara, Filip, jag vet vad det är ni vill. Och jag vet vart jag ska. Men jag kan inte komma dit nu. Men jag vet vart jag ska. Och jag kommer komma dit. Så låt mig bara, va? Och då såg jag bara, då slappnade han av. Ja. Och efter det kunde man börja kommunicera och prata. För då slappnade jag med er också. Och det var en sån... Ja, nej, men det låter lite läskigt att man var på det. Men nej, det är ju låter, också... Det är så, ni var jätte... Ni bara är energiska. Men det var ju med en enorm kärlek. Jag hoppas att det... Ni men var bara det... energiska. Vi alltså, var energiska. Alltså, för att ni är ju ja. Så här. Men det är sådana där ögonblick som man ju med om även på ålderns höst. Vi gjorde en pjäs som hette En familj på Dramaten. Där gjorde en nerknarkad mamma, kanske 7-8 år sedan. Och det började... Första scenen var hon alltså... riktigt drogad då. Med sådana här glappskor. Janne spelade hennes man där han satt med någon på förscenen där. Och sen gick ju pjäsen vidare så här, och så höll vi på vecka. Och jag knäckte inte den där nöten där i början va, utan jag lät det där vara för jag tänkte det, jag skiter i det där. Det är svårt att börja en pjäs så nerknarkad va, så jag fortsatte. Så en dag har jag utifrån salongen regissören Stefan Larsson sa, alltså nu vet jag inte, men nu har vi suttit tror jag, i 7 veckor och tittat på dig. Och du gör ingenting i första scenen. Du sa där, kan du bara hålla käften, sa jag. För jag håller på och söker och har inte hittat, men det kommer. Det är publik om 10 dagar. Ja, så jag lugnar ner det lite. Jag var ju lika nervös, ja. Men jag hittade inte, men sen plötsligt en dag så kom. Men jag kände, jag kan inte skynda på det. Ja. Och han var jätteirriterad. Janne satt där och sa, när vi kom med, alltså, vad gör du? Vad håller du på med? Ja, jag håller på med, så jag har ju resten av pjäsen. Jag kan inte, jag vet inte hur jag ska göra än. Ja. Det är konstigt så. Att en människa kan sitta bara rakt upp och ner och inte göra någon. Jag kunde inte. Men, det kom. Men sen tvingades du till det. Nej, det kom, och då kom av sig själv. Ja. Därför att jag hade hela pjäsen med hade dig. Jag ju jobbat med. Va? Så att jag började liksom bakifrån och gick så. Men det tyckte de var otroligt egendomligt. Det var frustrerande för dem. Ja, det är klart. Ja. Därför ska hon börja pjäsen och bara sitta så här. Men det viktiga är ju att man vågar, som du här nu säger, jag måste få ta min plats. Och att man kan ändå ha det högt i tak, att man kan, liksom, när det har med jobbet att göra, men det, man får ju aldrig trycka ner någon så att man blir hämmad. Det är ju en jäkla balansgång. Mm. Ja. Och där är det ju också, jag tror att det är så bra, det kanske här är internt, prat om yrket, men jag tycker att det var det man, jag ville åt lite i det här programmet, att vi verkligen kan få nörda in oss i yrket, för att det är, jag tror att det är så jäkla mycket värt att vi faktiskt pratar om våra rädslor. Mm. Vilken generation man än är, och att man får chansen att få visa att man faktiskt också är rädd. Det är en sån tuff tid. Vi måste få vara sköra inför varandra och sköra inför publiken. Tror jag. Jag upplever ibland i musikalbranschen, som jag har gjort både och, så kan jag uppleva att ibland på repetitionerna så finns det någon ande som säger till oss alla att det måste vara perfekt första gången man går upp och gör det. Och liksom nu idag ska komma min låt här och då ska jag prestera liksom som att det vore premiär. Och sen så finns det något, man får applåder eller någon tycker att man var bra. Och det är ju liksom peppande såklart, men jag brukar alltid tänka att det ska inte vara bra. Alltså
det är första gången jag sjunger den här. Mm. Det måste inte vara perfekt. Det, alltså, det är omöjligt. Liksom. Jag kan bara berätta en liten anekdot. Bara snabbt ska jag se. Ja, vi får hålla på lite till. Madde säger nej. Jo, lite till. Ja. Ja, men det var, jag var med, har varit med i några musikaler. Men bland annat då så var det en musikal som jag var med som heter Guys and Dolls. Och det var helt enkelt för att Benny Fredriksson hade erbjudit mig att spela Piaf här på Stadsteatern. Och jag sa, det finns inte en jag kan inte sjunga. Piaf, ja. Änglagårds Helena, det var väl liksom lite det som var just då. Men jag var ändå blev, det var ju något som fastnade ändå. Så fick jag erbjudna att vara med i Guys and Dolls, antagligen bara för att de ville ha massa namn. Men jag skulle då spela mot Björn Skifs. Och var, som jag tycker, en av liksom, de mest fantastiska röster vi har. Och vi skulle sjunga duetter ihop bland annat. Och jag kommer då in i den här musikalvärlden, för nu vill jag bara stryka lite under min erfarenhet av det där. Då skulle vi upp, och det var på Oscars, och vi hade väl repeterat några veckor. Sen skulle vi visa för varandra. Nummer. Och jag skulle spela sjunga med Björn i något, och man skulle, och folk applåderade innan jag skulle upp där, var det någon som sjöng jättefint och bra, och sen så gick jag upp och tassade runt där och sjöng lite så här halvbra väl då, och kände, men vi ska ju inte fan nå dit än. Nej. Och då måste jag säga att jag fick en sån enorm längtan till våra processer som vi har. Apropå att det är mycket kortare sträckor fram till resultat. Har jag känt i alla fall. Som jag tror kan ha att göra med att man säger ja, musikal, att man inte kan spela teater om man är musikalartist. Det tror jag handlar snarare också om en repetitionsprocess. Och att man måste få låta det komma till än. Där vi har 8 veckor. Använd då de 8 veckorna. Och kan man vara så stark som Marie var i den där föreställningen och säga, det kommer. Jag kunde ju inte presentera. Det var ju den lilla korta scenen i början som jag inte hade grepp om. Men jag hade det andra, och när det andra var klart, då kom jag. Dessutom var det en annan sak, och det att det var modet. Du vet, du måste ha mod för att våga spela ut denna genomknarkade människa. Ja, ja. Då, det är ingenting som man bara gör, utan du måste på något sätt komma in i teckning. Ja. Så att det var också en rädsla för att göra bort mig. Ja. Inför mig själv och inför de andra. Ja, det där rädslan, så det ligger överallt. Jag tänker musikalbranschen och teaterbranschen ibland borde mötas ibland. Ibland går processen väldigt fort när man ska, för det är 3 discipliner som ska in på 8 veckor. Det blir kort om tid liksom. Men då gör man också processer väldigt korta. Och ibland i teaterbranschen upplever jag att ibland är processer väldigt långa. Men man kan hitta något gemensamt där. Mm. Alltså lära sig av varandra, det är det jag är ute efter. Liksom. Men jag tror att rädsla är det som stoppar oss alla. Ja, rädsla och alltså modet att våga vara dålig, skulle jag vilja säga. Ja. Alltså inför sina kamrater, hur gammal och hur erfaren man än är, så är man ju det. Och våga tillåta sig själv och säga, ja men jag måste få vara det. Ja. Mm. Annars är inte de här 8 veckorna någon mening. Va? Jag har ingen lust att spela upp någonting för er, för jag har inget att komma med just nu. Men det fordras ju också ett mod. Va? Mm. Och det är ju det modet som vi borde ge varann. Ni borde ge mig och jag borde ge er. Mm. För det är lika jobbigt att vara gammal och komma in och ställa sig och ska visa upp någonting som att vara ung. Va? Så där kan man ju också mötas. Det skulle vara intressant att göra det någon gång i en workshop. Att se att en äldre skådespelare som har hållit på väldigt, väldigt länge är precis lika rädd. Det är den här jakten på att få jobb. Liksom. Ja, det är nästa. Ja. Men det här var väl ett jättefint avslut? Mm. Var det inte det? Jo. Det här blev lite som jag hade önskat. Mm, bra. Högt och lågt och om vårt fantastiska yrke. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack för att vi fick komma. Tack. Tack så mycket.